Jag tror faktiskt inte han kommer fika, men jag tror han kommer vara jävligt rädd. Åh, det är de... Han är alltid höjd. Här kommer vi redan. Åh, nej! Åh, gud. Pappa, det kommer. Tyst! Jag tror faktiskt inte han kommer fika, men jag tror han kommer vara jävligt rädd. Åh, det är de... Han är alltid höjd. Här kommer vi redan. Åh, nej! Va?